Ja, då är det dags för åter en ny matbedömning. Vi får avsnitt 79 och nu börjar det bli lite mer matbedömning. Nu har det blivit 3 episoder på kort tid. Idag så skriver vi den här chokladtårta. Jag tycker det ser bra ut, men det var lite svårt att få det fint med grejerna. Men jag har försökt. Det är fint när man la ut stål. Det ser bra ut i kameran i alla fall. Sen är det toffe för att få ordin efter det. Så här blir resultat. Så ser det ut mål har gjort det. Nu ska vi bedöma den. Så ska vi se. Från efteråt så tycker jag det här utseendet får ett C faktiskt. Det ser trevligt ut. Jag gillar att prata om det. Men det här till ett A-betyg. Det ska vi se. Det är inte så ofta det blir A. För det är faktiskt väldigt svårt att få högsta betyg. Men nu kör vi. Tårta brukar vara godast när jag liksom fått stå ett tag. Då brukar det vara godast. Nu kör vi. Sen måste jag också ta lite av den här toffefin också. Och se alltihopa då med toffefin. Nu kör vi. Sött. Sött och krämig var den. Det ska jag säga. Men är det bra? Det säger jag sen. Sen toffer vi smält lite och det gjorde lite krämigare. Ja. Men jag kan även säga, det får ett C-betyg. Det som inte gjorde att jag fick ett A. Jag vet inte, men det var inte tillräckligt för att det skulle bli ett A. Så det får ett C, men det är godkänt. Det här går att äta mycket av. Det är bara att det är väldigt sött. Och sen är det något som fattas. Man skulle vilja ha ett litet saftigt päron till. När päron är lite saftigt och det. För då hade vi ett A-betyg då. Men tydligen så var det slut med de här saftiga päron och det. Som man tänkte köpa så. Det hade ju höjt betyget så. Ja, men vi hittar nog inte det. Annars hade det blivit ett A-betyg tror jag. Ja, då tackar jag för den här matbedömningen. Så säger jag gilla, kommentera och prenumerera. Sätt på ringklockan att dela. Och så missar jag nästa video. Ha det så bra. Hej då.